har vi dagens Leon. En body från Yui. Byxor från Ingen aning. Musikstrumpor från Ingen aning. Napp från Babybox säkert. Och så ska han ha sin overall på sig. Från H&M. Som han har fått. I Nu är det så här. Jag ska gå till stan nu med Leon. Och vi ska handla en julklapp till min lilla syster. Det blir lite så här konstigt. Men jag tror och hoppas att hon är ledig idag. Så kan jag säga till henne att vi behöver hjälp med någonting, jag och Leon. Och så kan hon komma hit och så ska hon få den i för tidig julklapp. Och jag vet inte hur det här kommer bli. Så hoppas på det bästa. Och jag kommer filma innan vad det kommer bli och bla bla bla. För jag vet inte riktigt hur jag ska göra det här, men i alla fall, jag hoppas att hon blir överraskad. Jag försöker göra detta snabbt innan Leon vaknar. Han har vaknat 2 eller 3 gånger på typ en kvart. Nu måste jag öppna den här för jag måste lägga i en sak där i. Jag hoppas det blir fokus. Det är i alla fall ett armband med 2 ringar som ska känneteckna Leon och min syster. Så. Och jag håller på att göra ett kort jag ska ha på utsidan. Och den här. Fokus, tack. Vill du bli min gudmor? Ska alltså ligga här i. På något konstigt sätt. Ja, den ska i alla fall. Jag ska lägga in den där på något sätt. Jag får nog kapa den lite så att den får plats. Okej, efter mycket om och men så blev det så här. Moster, från dag 1 var du min favorit, det är sant. Du är en pärla och en diamant. Som syster till min mor vill även jag ha dig i mitt liv när jag blir stor. Presenten betyder att det är du och jag hur mycket jag än gror. Därför frågar jag dig, My. Och så måste man öppna den här då. Vill du bli min gudmor? Hur fantastiskt att det är på att rimma. Varför? Alltså, shit. Kan fan skriva en bok. Skriva klassisk musik, alltså Beethoven, Amadeus Mozart, alltså ja. Shit. Jag är 22 år, kan fortfarande inte knyta rosetter. Fun fact, det bara nu. Si, tror hon tänker på att den är på. Hej, skitunge. Leon har för tidig julklapp. Va? Du måste. Till mig. Ja. Nej, men sluta. Du får inte vända den. Du måste öppna den så. Men vad är min mobil? Jag blir helt nervös. Är det från Leon? Ja. Och mig, för jag har inte råd att köpa. Jag blir helt nervös. Ja, men jag har inte så jättemycket. Ett vapen. Jag får inte vända. Är det förstört nu? Ja, skitsamma. Nej. Men var den på det hållet? Det vet jag inte. Men vad har den som du har den nu? Tänk så, är det förstört. Nej. Nej, inte sånt här. Du måste, jag vägrar vara till sådana. Du måste läsa. Nej. Men du behöver inte läsa högt. Nej, Sanna, jag kan inte ha en sån där. Men vad läs? Du har läst, måste du öppna. Nej, jag har inte.
Du vet att jag är känslig, mamma. Fattar du mitt jävla... alla filmer så vet jag inte om jag startar på startknappen.